Hallo, ja. Hallo. Hallo, hallo, hallo. Smoker. Smoker. Ingen i mitten. Ahus. Om T-slope. Blå, blå. En sätter. Jag går slopen. Under pallast. Ja, fan! Jag trodde det var han jag dödade som var under oss. Minst 2 tibbe. Bärs. Bench fortfarande. Sim. En top mid. En till kommer upp på A. Macka. Ska jag släppa den? Du under med. Nice. Ändå topp med. Bench. Backside död. Ups. Fan att jag... Att jag zoomar så tidigt. Nice. Nu på slope. Ja, underlopp alla. Sight sista, ja sight. Nice. Backside. Close till höger också. Lätt läge. Nej, inte direkt. Snyggt. Upp mitten, står Rix. Jag hoppar ut pallas fort som fan. Det bara håller in dubbelbenet. Nice, för ner bomben. Jag står kvar i hus. Kör nu, djungeln. Var det en CT med eller?
Han sitter i en kom. Go green, go green. Nice, man. Nej, nice, Storix. Jag går tillbaka till C-spawn. What the fuck? Jag går ju bomba. Ah, shit, mannen prata. Fuck, du måste snacka mer alltså. Nej. Det där för dem va. Han var kort. Jag har plantat för hus. Sista med bänk. Nej. Det är grunda alltså. Fan sjukt att vi får ta det där alltså. Det blir så långt ifrån. Ja, jag trodde det var över. Det ja, jag trodde det var över alltså. Ska vi testa en bil? Ja. En kort. AVP. Jag lägger en smoke. Låg alltså. Nej! Minus 95! 5 jävla HP alltså. Ärligt talat. AWP stört. Jag understår det till djungeln. Nice, jag kommer till dig igen, jag backar till spawn bara. Jag räcker skott. Ett HP. Sista jag sett. Nice. Connector. Jag pickar short. Kom, vi backar till A, vi backar till A. Kom. Go back to A. Har du sett någon? The stairs. Oh, okej, okej. Han är inne i kunden, lugn. Sista set. Töte. Kom, vi backar tillbaka, kom, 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 kom. Vi går till alla igen. Ja, det sitter jag. Fy fan. Sista låg. Ja. Snyggt. Den är Klaus Ahus med va? Öge. Eller är han under? Kort. Ja, Öge tror jag. K.
kartaket och grejer. Borta. Alltså va? Det här är sant. Nice. Akta stairs. Akta stairs. Han är stairs. Eller var han nyss? Åh. Oh. Stairs med. Planta mot CT. Snyggt. CT där. Är det bra alltså? Fan, vilken match alltså. Nej då. Nej. Sista är... Han är topp mid med bomb. Topp mid. Nej. Snyggt boys. GG alltså. GG. Rankar man nu eller? Det ser jag ju. 42 frallor och i snitt har jag legat på mellan 30-35 frags. Alltså hela tiden. Jävla skitspel. Tack så mycket för att ni tittade på videon. Glöm inte att prenumerera för mer CS. Tjo.